Hä, hon det tre? Ja, var det det? Kom här, ta den där här. Och så sitta där. Icke rör där. Likar icke se. Nej, försiktig. Gå där. Där borta. Här. Där. Öppna den. Nej, den icke se. Gå där. Gå och sitta där. In ända. Här fick jag broccoli. Vad fick du? Oj, är det basketbollar? Ja. Vad är det då? Vad är den här? En druva. Det är inte kul. Men det var väldigt rart. Att jag gått det först. Pappa och mamma sa var det var. Vi var sitta. Yay. Fortsätta, öppna så vi kan dra. Gå då. Asch. Ägg, jok. Är det god, na? God. Är det? Broccoli. Nej, jag liker inte broccoli. Vad bör det här ha varit? Vad bör det här inte? Vad är det? Skojtillägg! Skojtillägg! Skoj, jag lager mat! Och så den andra, de små, de små. Kan du öppna den? Ja. Drua. Läng, kolla. Det där är en drua. Öppna den. Nej, jag vet att det är druvor. Ja, men jag vill se. Vad är det? Dobbeldruvor! Vill du öppna den? Nej. Och fick jag bara ett gott i den. Prova att laga mat med den här. Jag vill prova att laga mat med den här. Den är kokt allerede nu. Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones.